Det var jag. Okay, nej, jag ser det. Yeah. Kommer du hos Rems? Han är Zeta. Han har gått ut i Zeta. Gå till vänster i Zeta. Mot vanan. Så, akta bakom. Ja, 11 är uppe. Någon får leta. Jocke får leta. Dive. What? Enge. Vår sida var på ett. Sweet. Nice brood.